Tack, fru talman. En planekonomisk utopi, så kan man sammanfatta omarbetningen av direktivet om byggnaders energiprestanda. Målet är att alla byggnader ska bli utsläppsfria, vällovligt, men orealistiskt. Och att försöka energieffektivisera över 30 miljoner byggnader på den korta tid direktivet anger blir dyrt. Prislappen för kommissionens förslag, 275 miljarder euro per år. Europaparlamentets förslag skulle kosta närmare 400 miljarder per år. Utsläppshandelssystemet är långt ifrån perfekt, men ägarna avgör i alla fall själva om de sparar på att byta värmesystem eller isolera. EU har tydligen ingen tillit till marknaden, utan lösningen är alltid att centralstyra och detaljreglera. Istället för påtvingade renovationer och än mer skattepengar skyfflade till Syd- och Östeuropa bör frågan överlåtas till marknaden, medlemsstaterna och husägare. De vet nämligen bättre än byråkraterna i Bryssel. Tack.